I denna genomgången ska vi göra uppgiften. Kan man bestämma talet t så att både linjen y är lika med t2 gånger x minus 5 och linjen y är lika med 7x plus t? Gå igenom punkten 1, 4 och då så har vi en jättebra information där. 1, 4, det vill säga x är lika med en etta, y är lika med en 4. Och då tittar vi på detta om vi kan få samma t här nu på de här så att de går igenom 1, 4. Och x är en etta, y är en 4. Jag börjar med att titta på den här. Och då så byter jag ut y mot en 4. Så 4 är lika med 7 gånger x är en etta plus t. Så 4 är lika med 7 plus t. Och här använder jag balansmetoden. Jag vill enbart ha t kvar. Det vill säga jag vill lösa den här ekvationen. Så då får jag 4 minus 7 är lika med minus 3. Så t är lika med minus 3 här. Och nu går jag över och tittar på den andra. Och då byter jag ut på samma sätt y mot en 4. T vet vi inte. T uppe till 2, det är det vi hoppas komma fram till en minus 3. Men det vet vi inte än. X är en gånger 1 minus 5. Så 4 är lika med t uppe till 2 gånger 1 är t uppe till 2 minus 5. Vi löser den här. Balansmetoden vill enbart ha t kvar på ena sidan om likhetstecknet. 4 plus 5 är 9 t uppe till 2. Jag byter sida på dem, det får man göra. Och då har jag upphöjt till 2 där. Och för att få bort den så använder vi något som heter roten ur. Och vi ska få plus minus framför för. Eftersom den här upphöjt till 2 säger att vi ska få 2 svar. Roten ur 9, det är ju 3 gånger 3 är 9. Så t är lika med plus minus en 3. Så t1 är 3 och t2 om man nu vill skriva det positiva först. Det har ingen betydelse vilken ordning man skriver de här. Är minus 3. Och som vi ser, minus 3 har vi ju på de här. Så slutsatsen blir ju att båda linjerna de går genom punkten 1, 4. Den här vi hade från början. När t är minus 3.